Allmänheten bjuds in till gratis guidade visningar av stadens spännande byggnader och platser. I år får ni möjlighet att upptäcka stadsutvecklingsprojekt och ta del av guidade utomhusvandringar av parker och stadsdelar. Genom Open House Stockholm vill vi styra kunskap och öka förståelse kring den byggda miljön. Vi ses väl i helgen den 14-15 november när det återigen är dags för Open House Stockholm.